behöver inte vara rädd för dem. Fantastiska med dem är att de inte har någon aggressivitet. Du, jag har suttit i den där stolen i 8 år. Och det är en jävla skillnad mellan dig och mig, Joel Adler. Hur kan du stå i tv och säga att jag är dement? Jag sa om min mamma blir dement. Jag är chockad. Smart. Jag är djupt chockad. Älskar du mig? Du, alltså... Nu ska jag lägga upp någon där jag förtjänat. Skulle du med, eller? Bästa sexet i stan. Jag vet. Som quality time. Ni är så fina.